There's a bucko. En två. Det är mitt. Då slår jag ett full kamera latera allihop. Ja, ah, i min kamera. Kamera, det är typ. Du kan aldrig välja det. Kom igen. Alfa, okej. Alfa, synker en avgång. Lås. Men det lever folk in. Det är problem nu. Det är förstå hal. Så här är det nog. Det är det. Men hat. Med hat. Nej. Kan jag backa med? Kan jag backa med? Nej. Ejo, ejo. Men med så är så shit. Att bara åt. Han vill ju. Ah, ah, yeah. Erwin! Twerka. No, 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 no